vi på er alla där ute. Nu så är det... Ja, det är natten till torsdag. Och... Ja. Ja, jag har väl inte gjort något särskilt nu den här veckan. Utan när jag har mest slappat faktiskt. Och, ja. Kollat på lite filmer och sådär... det är en film som jag har hört talas mycket om nu på sistone, trots att det är en film från 2011 som den har fått lite uppmärksamhet nu på senare tid av någon anledning. Och jag bestämde mig för att se den nu. Megan is Missing heter den. Varför intresset har ökat för den filmen nu vet jag inte riktigt, men men det var tack vare en kanal jag prenumererade på här på YouTube som jag hörde talas om den filmen. Joy, ja, om det är någon som känner till henne, men jag vill några av er i alla fall tycker jag. I alla fall, hon gjorde en video för ett tag sedan där hon pratade om den filmen och sen samtidigt så varnade hon för filmen i och med att hon tycker att filmen är obehaglig och sådär. Så ja, men i alla fall, jag bestämde mig för att se filmen och första timmen ungefär tyckte jag inte var så obehaglig, även om filmen var ju bra rakt igenom faktiskt och men som sagt, första timmen var väl inte jätte obehaglig eller inte säkert obehaglig alls faktiskt, men filmen håller väl på i ungefär en timme och 25 minuter eller vad det nu var. Ja, ungefär 1:25. Och sista 20 minuterna ungefär, det var riktigt läskigt då faktiskt. Jag tänker inte berätta så mycket vad som hände i och med att jag vill inte... spoila något för er som inte har sett filmen då. Men händer en hel del ruggiga grejer då mot under de sista 20 minuterna ungefär. Och att filmen är baserad på en sann historia gör ju att det blir ännu värre. Men i alla fall, sen jag såg en annan film nu också som var bra, en gammal Wes Craven skräckis. The Hills Have Eyes, om ni har hört talas om den. Jag har i alla fall hört talas om den en hel del, men jag har inte sett den själv förrän nu och jag tyckte den var riktigt bra faktiskt. En av Wes Cravens bästa om jag ska vara ärlig. Så den kan jag absolut tänka mig att se flera gånger. Ja. Och jag håller på med lite serier också nu. Ett par serier håller jag på med just nu. Den ena har jag sett, eller jag har sett båda förut. Men den ena heter Bates Motel. Och jag är inne på slutspurten där nu. Det gjordes 5 säsonger av den serien och jag är inne på 5:e säsongen nu och det är bara 2 avsnitt kvar nu så det är inte mycket kvar alltså. Sen håller jag på att kolla på Jesus och Josefin också. Den där danska julkalendern ni vet som handlar om Jesus när han var 12. Ungefär, ja.
Jag har sett den förut några gånger och jag har ju som tradition att se den så här nu i början av varje år. Och håller på traditionerna. Och det är kul att se den igen. När det gäller läsning så håller jag fortfarande på med psalmboken faktiskt. Och det går lite långsamt men säkert så att säga. Jag har läst, ja, mycket har jag läst, det är väl en 219 sidor så, och boken är ju på över 600 sidor så det är nog dröja ett tag innan jag blir klar med den, men det gör ju inget. Nej, mysig läsning och intressant med. När det gäller autografer så har det gått lite segt den här veckan. Måndag, ingen autograf alls. Tisdag fick jag tre signerade bilder på systrarna Graf. Och de ska jag ta och visa upp för er nu tänkte jag. En har jag ramat in. Och den bilden visar jag sist. Men först så är det två stycken bilder signerade. Som jag har haft in i ett album här som ni ser. Ja. Och ja. Bilderna är signerade av båda som ni ser. Både av Hanna och av Magdalena. Sen den tredje bilden har jag som sagt ramat in och jag har hängt upp den. Ja, vi ska få se. Där är den. Ja. Hi-hi. Ja, så är det. Så det är bara de här tre som jag fått in nu. Det är hittills i veckan, men det är ju torsdag och fredag kvar nu så hinner ju komma mer autografer om man har tur. Och det hoppas jag på. Ja, nu är det torsdag kväll och jag fick faktiskt lite rolig post idag igen. Och det är ju lattjo. Fick autografer från tre olika personer och jag ska då visa upp det där nu tänkte jag. En av dem, en person har jag redan, hade autograf från redan innan men då var det autograf på baksidan av ett visitkort var det jag fick då men jag skrev till honom igen nu nyligen och så hittade jag med en så här bild med som jag ville få signera. Så det har jag fått tillbaka bilden nu med autograf på baksidan. Ja, då ska ni få se. Börjar här nu med den här som jag fick från innan. Här är han. Johan Reis heter han. Han har signerat på baksidan och skrivit en hälsning också till mig där som ni ser. Ja, det var ju rätt så. Jag fick ett litet brev också men det är privat så det visar jag inte upp. Ska vi se. Nästa är från en svensk artist som är med i hon var med i något band som hette Karamell. De hade några hitlåtar på 00-talet. Men nu kör hon solo. Så här ser hon ut. Dina Na heter hon. Och jag fick två signerade bilder på henne. Så det, ja. Det är inte dumt. Och det som ni ser det är personlig hälsning på båda här som ni ser så. Ja. Sen fick jag en autograf till från Tyskland faktiskt. En artist som var populär på 90-talet.
Och jag gillade hennes musik då på den tiden. Och jag lyssnar på hennes hitlåtar fortfarande i bandet av nostalgiska skäl. Och här är hon, Blümchen. Känd för, bland annat känd för låtarna Ich bin wieder hier och How is mein Tag. Hon håller på fortfarande tror jag. Så det här var ju kul att få hennes autograf. Kul med nostalgi vet ni. Hihi. Hon fick en liten lattjo-post idag på fredagen också. Ska vi se. Här är Håkan Mohede fick jag från. Han som är rösten till Scrappy-Doo. Säg Lattjo. Hehe. Jo. Ja, det har varit en lyckad vecka med autografer och sådär. När det gäller webbkameran som jag visade upp i förut. Den fick jag skicka tillbaka för det krånglar ju bara. Och den här webbkameran alltså. Jag testade ju den lite förut och det var något konstigt med ljudet som är. Och jag lyckades inte få ordning på det så det. Ja. Men inte så mycket för att använda webbkameror utan använder ju kamera i mobilen och sen har jag ju en actionkamera med så jag håller mig till det istället. Ja, men det var allt för den här videon så ses vi igen nästa gång när det nu blir men snart får vi väl hoppas. Ja, hej på er.